Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so fine. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det ju så att jag och Petra är trädgårdsmästare, så vi ska bygga en grej här borta. Och ni får hänga med och titta på det. Förklara vad det är du håller på med här då. Nu håller jag på att lägga lite, lite skifferplattor som vi kan gå på här inne. Och så kommer det lite vitt grus emellan där. Jaha, vad ska vi ha här idag? I pallkragarna kommer det bli, den stora här kommer bli potatis. Här kommer det bli morötter och lök. Där blir det jordgubbar. Och här blir det, vad skulle vi ha här i? Just det, bladspinat och sallad. Lite örter och sånt gött. Här är vi på gång nu. Hallå! Hur fan vad gött väder det är. Det är så jävla gött att det steker på. Och är sommar nu. Fan vad härligt. Vi går här, vi svenskar, och väntar på den skiten. Större delen av året. Men jävla vad nice det är när det kommer. Så där. Det börjar bli en liten kaffekokare här borta. Vad gör du nu, Petra? Nu lägger jag grus. Fin grus emellan här. Okej. Det börjar likna något här nu. Här ska jag gå in, kärringa. Jag ska gå in och odla lite, tänkte jag. Du? Ja? Jag ska steka lite törsk. Ska jag göra mat åt dig med eller? Gärna. Så där har vi grävt ur lite på gräsmattan där. Runt träd, så det kommer bli så där sen. Fint som fan det. Nu ska jag ta till bilen lite, så ska jag slänga in sommardäckarna. Så ska jag åka iväg och kränga däck. Och sen ska vi dra till gymmet och träna lite. Var några månader sedan nu. Åh, kebab. Kebab och mos, fy fan vad gött. Vem var det som kastade? Vad sa du? Vem var det som kastade? Ja, verkligen stroget va? Alltså jag smäckte ingenting. Han var där eller? Turken ja. Jävlar vad breda däck. Ha? Däcken? Ja. Nej. Eller den underste dyngbred. Ja, det är tillbaka vet du. Är den andra smalare? Fram är smalare, ja. Jaha, okej. Ja, för fan. Jag hade ingen aning om.
Är det vanligt eller på den här bilen? Nej, det är ganska vanligt. Speciellt på lite sportigare bilar. Det här är ingen sportbil, men det är ett AMG-paket på. Mm. AMG är en sportversion. Som några tjejer på andra sidan med sin mobil och kollar in. Alltså? If their age is on the clock, they're ready for the cock. Ser ni att jag har en cracker här? Cracker. Men det gör inget. Det är viktigt. Kör gamla? Ja. Get your steer shined up, grab a stick of juicy fruit. The taste is gonna move ya. Då har vi kört bröst och axlar. Nej, fan kör vi bröst och rygg. Pattar med blattar. Pattar. Då har vi kört pattar med blattar. Jag kan säga det. Du kan inte säga B-ordet, fattar du väl? B-ordet. Vad käften! Jaha, du sa B-ordet. Fan, vilken god sån här var här. Fitta. Han kör sneak-varianten. Hemifrån. Nej, jag köpte och snackar om. Köpte vatten eller? Nej, det är tjej. Mm. Det var Nu ska vi gå hem till bilen. Kanon. Blir det någon odling eller? Ja. Det blir det, vet du. Men du gör ställen och kör. Vad ska jag säga? Du säger att nu kör vi en giveaway. Är det någon som vill ha den här bilen? Motivera en text i kommentarsfältet varför just du ska få den här bilen. Vad ska jag säga? Freebasea lite. Tjena, nu är det så att vi ska ge bort en jävla bil. Dyngfrän. Så... Hej. Vad ska jag säga? Jag glömde bort. Nu kör vi en giveaway. Mm. Vi ger bort den här halva Saaben. Framhjulsdreven, halv Saab, turbo. Motivera varför just du ska få vinna den här bilen. Mm. Kommentarsfältet. Ja, jag kör. Tjena boys. Nu gör så här, vi kommer en liten giveaway med en halv bil, 385 hästar, det är en gammal Ferrari motor där i. Motivera varför just du och polarna ska ha den här bilen till sommar och glida med. Går på massa med fitta. Motivera varför just du ska vinna och polan. Perfekt. Motivera. Nu ska vi ut och fiska. Vi måste gräva master mask. Jag grävde ner, jag vet jag grävde jag vet, ner! Det var här, det var fucking här, man! Då
Då ska vi lotta ut vinnaren av poolbilen. Kör vi. Gustav Frölander. Jag vill ha poolbilen för jag letar efter den perfekta första bilen nu när körkortet är införskaffat. En rolig film kan också göras om jag lyckas kamma hem vinst. Gustav Frölander är vinnaren alltså. Perfekt. Vad gött det! Hej, jag ska ju filma chipspåsen. Världens godaste chips. Kommentera om ni tycker att det här är världens godaste chips. Om inte, kommentera vilket som är det godaste chipset. Vinägerchips. Nej, fy fan verkligen. Ja, nu har vi lottat ut den här gamla bilen. Poolbilen. Och i den här videon då, om ni inte uppfattade det här, så kör vi en giveaway på den här halva Saaben. Så motivera varför du vill vinna den i kommentarsfältet. Behöver du köpa nya däck till bilen förresten, då klickar du på länken högst upp i beskrivningen här. Tack för att ni tittade! Tumma upp klippet och prenumerera, så ses vi nästa gång. Kommentera, ska du säga. Kommentera också.